spelar jag in. Oj då. Oj, oj, oj. Ja, ni var rumsrena. Okej. Ögonblicket har kommit. Är ni alla inne i spelet? Ja. Jag håller på att försöka välja outfit. Alltså, I'm so excited. And I just can't. Alltså, det här är crazy. Det här, jag har väntat på det här så länge. Oh my god. Nu har jag... jag loggade ut igår från mitt hörn i Silverglidbyn. Och nu ska vi se var fan jag har hamnat. Och vi trycker på spela. Ja, oh, alltså det tinglar hela kroppen. Alltså, jag har väntat på den uppdateringen. Alltså så länge. Jag har längtat på den här dagen. Ja, men alltså, jag tror att jag har längtat på den här dagen sen de uppdaterade typ Sydhoven. Alltså, jag har velat ha det här så länge. Nästa stora milstolpe, det är ju Jarlaheim. Mm, yeah. Alltså, jag behöver också en uppdatering. Fan vad det kommer att bli nice där. Ja, det kommer bli underbart. Åh gud! Oj, oj. Nej, men alltså, okej, det kommer det! Oh my god! Nu är jag på väg in. Oj, oj. Vart kommer du att hamna? Dina, hon blir jättebesviken. Ja, oh, nu är jag börjar gråta liksom. Oh, till nu blir vi hemskickad till hemstället eller någonting. Nu är jag... Hamnar i ett hus. Oj. Säg hej till den nya och förbättrade Silverle. Jag sitter i en vägg. Jag står bredvid heta potatisar här. Oj. Jag är en het potät. Yeah. Det är här jag bor alltså. Ja. Okej, min första intryck. Var är muren? Åh, nej! Vart har vi en Ida förresten? Jag är i mitt hemstall. Ska vi vänta in henne när vi börjar traska mot? Ja, men, och du kan ju inte springa runt och kolla sig. Nej. Jo, nu är jag här. Nej, okej. Kom till Morland. Där, ja, till Morland? Men då måste jag ju springa runt. Ja, eller så ringer du hem. Du ringer hem. Men jag bor ju i Steves. Ja, men då kan du blunda när du springer till transporten. Ja, okej, jag tittar mot Steves när jag går mot transporten. Ja. Alltså bara, du springer som fan, kolla inte på någonting. Nej, jag tittar inte på något. Jag travar in i transporten här. Jag lovar att inte tjuvtitta. Ja. Så, och så... Jag letar efter ett par matchande skor. Ja, men ska du ha matchande skor? Det är klart man måste ha matchande skor. Nej, men alltså det... Jag ska att vi alla sitter på starttesten, men du sitter på en podd. Ja, men det är Babylord, okej? Okay? Babylord är alltid med på mina äventyr. Söt. Har ni alla starttestar? Ja. Uh-huh. Jag tänkte rida på min... Alla starttestar? Oh, ja. Ledarhäst, ja. Men... Yes. Ja, men det är det jag gör. Babylord, leader of the tribe. Min status är din Babylord. Jag kommer. Heter din status Babylord, vad sa du? Nej, men han är din Babylord, för han ska alltid vara med på nya äventyr. Jaha, ja, men det är rätt. Fan är min hatt? Oh. Ja du, vart har hon lagt den? Vart katten har jag lagt den? Vart katten har jag lagt hatten? Jag älskar att det är Pride-flaggor i Morland. Så gulligt. Ja. Vad är det, förlåt? Men så har jag vart katten har jag lagt den? Ja, den Disney-film säkert. Visst är det? Jo, det är... Det är Blaskungen där när de ska sy hennes klänning. Ja, just precis. Det. Vart katten har jag lagt den? Ja, men den är med Snövit också. Va? Ja, dvärgen är sjunger. Ja, dvärgen. Eller dvärgen. Är det dvärgen från början kanske? Flyger. Ja, de sjunger så här ramser för Snövit. Just det. Just det. Nej, det är okänt för mig. Jag har lagt den. Aj. Okej, nu ska vi ha en sadel. Men Ida, Ida! Först ska hon steka korv. Hon ska steka korven på 12:an nästa gång. Och så har hon satt korven i halsen. Ja, och sen så ska hon ha sadla. Nej, Ida. Men vad fan, jag har ju väntat på dig här. Nej, men du hade kunnat välja sadel under tiden här. Ja, jag försökte, men jag har bytt färg på outfiten nu. Alltså, jag har ju suttit inne i TS i typ en timme igen nu. Hör du det? Ja, jag väntar längst här. Verkligen, nu visar vi det. Jag väntar faktiskt Jag ställde faktiskt klockan i morse också, om vi tänkte hoppa in i morse.
Och så bara, nej, det blev ikväll. Jag somnar om. Jag var så jävla sjuk, eller förkylning nu, så jag var ju så himla dålig i morse. Jag var jättetätt och kunde knappt prata och sånt där. Så såg jag att Janne hade skrivit, nu är uppdateringen ute. Jag bara, okej, då blev jag inte med dem. Och så började ni snacka om att de skulle spela in och att vi ses ikväll. Jag bara, yes! Score. Aj, nu jag pingade till. Okej, jag skiter väl i min hatt då. Ja. Ja. Du får vara naken snart. Jag ska ha min hjälm istället. Kommer jag. Nu är jag på väg. Halleluja. Oj, nu släppte hon korven. Hur är det av korven i käften? Okej, det är bra, vi vet det, Ida. Detta korvande. Ja. Jag har redan förstört allting. Nej. Nej. Du är ny rumsrena, jag fan! Jaha. Nu är hon här, äntligen. Åh, vad vi har väntat. Vilken julig jacka du har! Vem? Du. Ja, tack. Thank you. Den är faktiskt ganska fin. Mm. Jag använder den inte så ofta. Nu går vi, kom nu! Oj, kör! Okej, jag lugnar mig. Var börjar uppdateringen? Jag måste ju börja väldigt tidigt. Ja, men om vi rider upp här. Jag springer så fort jag kan med min level 5 häst. Ja, det är bra. Vi rider upp här och så ser vi helt enkelt vart vi hamnar. De har sagt att vägen till Simblebyn är tydligen tydligare. Jo, det är det. Vad är det där? Det är ett nytt träd. What is this? Oj, oj. Här tidigare. Nej, vad mycket fjärilar! Åh, oh, it's so beautiful! Oj, oj, så tomt! Åh, nu ser man lite. Oj. Oh my god! Kolla hästar! Kolla hagen! Det är en hage! Skulle ha haft bete här! Ja! Vad är det? Ah, Rina bara kör! Det är väl lussa va, så man kan köpa och skriva. Åh, vad gulligt! Här skulle vi ha haft sommarbetet. Här skulle vi ha event. Vi måste göra om sommarbete. Oh my god. Ser ni det där lilla blå huset eller? Oh my god. Oh my god. Och där ligger ett litet fjol. Va? Oh my god. Är det en fjolskalle? Åh, här vill jag bo. Ska vi rida in? Ja. Ja, nu gör vi det. Titta, alltså jag är ju stolt inneboende hos Steve sedan många år. Det är lite sorgligt också att inte ha uppdaterat Steves stall. Ja, det är Steve. Men han är väl ganska, inte hans lada där. Nej, men gud vad fint. Ska vi rida eller ska vi sitta av? Vi ställer dem i hagen. Ja, oh, vi ställer dem i hagen. Ja, vi ställer dem i hagen. Vart är ingången till hagen? Jag funderar att kommer vi ut därifrån. Nej, men titta om man kan plocka äpplen här till sin häst. Oh, är det höna? Det är höna! Oh, men hon ser bara med hästarna nu. Ja, men hur kommer jag in? Hallå? Man går in vid... Finns det en grej? Ja, här. Precis. Hej Steve. Åh, gud vilken fin hage. Alltså jag orkar inte, det är så fin. Där var det. Den är ju öppen hela tiden. Aj, det var den inte! Oh. Det var jag som öppnade den precis. Ja, tack. Kolla. Ja, får ni. Varför blev inte Steve så uppdaterad? Nej, men det var för jobbigt. Ja, det var för mycket. Men jag tror att han kanske är näst in line. Nej men gud, det är lite gula. Slutet, jag som tror att tävlingen så skulle bli ett ny också. Typ. Men, va? Nej men gud. Ja, men alltså, det måste det ju bli. Tornet. Den måste det känns ju som ett nytt spel. Måste vi vänta in alla? Ja. Odd, spring. Jag är här, jag kommer. Hallå? Alltså, du leder vägen. Ja, ska jag leda vägen? Ja men då måste vi gå in the right way liksom. Vi måste göra Steves tävling sen. Vi måste se det måste vi göra. Åh, de har flyttat klocktornet. Mm. Ja, det är brevlådan har de flyttat om också. Men gud. Vad annorlunda alltså. Ja, alltså det är helt sjukt. Jag kommer ihåg vilse. Muren? Vad sa du? Vart är djuren? Var är muren? De tog bort den. Här var ju en gång i tiden ingången här till mitt hörn va? Det var här jag startade. Men du kan ju sitta här under körsbärsträdet. Jag blev en het potatis. Här får jag. Är det något nytt eller? Ingen aning. Nej, det är det inte. De har bara möblerat om lite ser ut så. Men kolla de här buskarna eller de lila. Åh, vad fina. Oh, kolla här.
här sitter han som har bytt namn. Man kan gå in i huset. Ska vi gå in i klocktornet? Undrar om det ser annorlunda ut? Det tror jag inte. Nej, okej. Hörde, vi måste kolla klubbhuset. Nej, men en sak i taget här nu. Alltså, jag är så, ja, men jag är så upphetsad att jag håller på att tappa byxorna. Jag är så till mig. Nej, men nu kommer ju hästen hit. Hallå. Okej. Då får ni väl vara här då. Man kan gå in här också. Oh, är detta klubbhuset? Är det det? Oh. Ett, två, tre. Hopp in. Och så lilla hoppet. Ja, det är fasen det. Åh. Ladda snabbare. Ladda då! Ladda då! Men gud vad det ska ladda. Åh, vi heter fortfarande. Åh, vi är fortfarande Enchanted Trees Legion. Sture har glömt att släcka lampan här. Levande ljus. Inte bra. Men ja. Men det här, alltså jag tycker... De släcktes ju. Va? Är det klockan? Klockan. Ding dong, ding dong. Gjorde det? Och ljuset släcktes. Vem skrek? Ja. Nu är det kaos. Ut. Nu går vi. Jag har sett färdigt av det här. Videon kommer på start. Vi bara... Ja, men alltså jag är helt... Ja, men alltså jag är så upphetsad. Just nu. Alltså jag är mest glad över alla nya blommor. Alltså kolla. Det är du och palettisarna. Vi kan plantera några, va? Ja, nu har vi särskilt på scen här. Ja, men jag står utanför klubbis här nu då. Det kommer till dig. Rådsmannen behöver ett nytt utseende. Ja, han behöver fräschas upp lite. Ska vi gå runt här? Man kan stå på taket där borta. Ja, det är folk redan som har kommit på här. Oh, nej, men titta, det är en hel gata här! Nej, men gud. Oh my god! Nej, men kolla! Oh my god. Oh my god. Klädstugan, har du något nytt? Kolla men, bakom klicka. Klubbhuset. Men alltså jag vill typ ha hennes tröja. Nej. Nej, men vänta, vart ska hon nu? Bakom klubbis. Kom. Nej, men bila bil. Oh my god, det är så stort. Var kan vi sitta? Va? Kan man? Oh my god. Oh my god. Vi har terrass. Oh yeah. Nej, men alltså jag dör. Och man kan ändra vinkeln själv. Oh my god. Det var ju fantastiskt. Det är så fint. Alltså det är så fint. Jag håller på att spänna av. Okay, jag får sitta här någonstans då. Jo, du kan sitta i mitt knä. Alltså, kolla här nere. Alltså det är så fint. Jag dör, vilka fina stolar. Kolla. Det var mysigt parasoll. Nej, men my god. Du alltså, fika det här. Ja. Man kan fika här också utan att behöva ändra kameran. Ja. Vänta, så test. Kan man sitta här vid huset? Kan du det? Oh my god. Alltså tänk er alla rollspelsälskare. Alltså de... Ja, det är fan dags nu alltså. Oh, förlåt. Nej, men jag måste ju... Det här är ju en serie, Waiting to Happen. Den här färgen har vi inte fått på kaninerna. Oh, vad söt det är. Alltså jag orkar inte, vad fint det är. Det är ju helt... Det här har de gjort på. Ja, jag är riktigt happy alltså. Wow. Så gulligt. Ja, det får Rina bo. Och här hittar vi Idas hus. Titta, ett litet minnehus. Här bor här, jag. Här bor du, Ida. I den här. Ja. Lite något bra. Här är alltså... alla mina paket jag får under veckorna. Jag har en palettblad. Åh, det finns ett till här! Nad, här är ditt hus. Vad? Här. Nej. Oh my god! Kolla, jag har kiosk här. Men, här är kiosken. Jag är här. Vilken boll. Här är kiosken. Jag måste hitta dig. Jag är i kiosken här. Vilken är kiosken? Hej, hej. Vill ni köpa glass? Vill ni köpa glass? Ja. Vill ni ha en bulle? Sandlåda. Ja, här bor du, Nad. I kiosken. Så. Vänta. Jag vet inte. Nej. Nej, det kunde man inte sitta. Alltså, jag orkar inte. Men gud. Men här finns en bänk och en klocka. Här ska jag ringa på er när det är dags att komma in och äta. Tänk om man kunde gunga. Tänk, där är en förskola. Det måste ju vara det. Det måste ju typ vara det. Ja, men det måste det ju vara. Här ligger, det ligger ju en skolbok. En klocka som ringer in. Massa skolböcker, äpplen. Fotboll. En sandlåda. Ja, det är en förskola. Så fin. Jag måste gunga. Jag önskar man kunde gunga fram och tillbaka. Alltså det är så gulligt! Jag orkar inte, det är så fint. Gulligt! Alltså, det... Och på det där taket kan man också vara. Det här bra trodde jag inte det skulle vara faktiskt. Nej, verkligen inte. Jag hade... Oj, det här är en till fotboll. Han är enorm. Ja. Det är gud.
Nej men gud, nej, vi är vid Malis gård ju. Tänk se, man inser vad stort det är när what? Vi har de byggt ihop det? Oj. Oh my god. Men det fortsätter ju ner där också. Oj, men gud! Det fortsätter under lite championater. Ja, alltså det är i mitten, eller? Wow, alltså det är så... Det så men om ni också kollar kartan, zooma in på kartan i hörnet. Så ser ni hur stort det är. Ja. Men alltså det är tyst där borta. Nej men gud, så oh my fint. God. Och så har man nära och hämtat ut sina priser här. Åh, oh, perfekt. De har tänkt så efter. Så vatten. Men alltså, hallå, jag orkar inte. Här? Ja. Nej, men alltså snart tänkte jag. Man kanske ska jag vet inte. När det är Morland. När det är Morland. Nej men gud, det är ju huset här nere. Men alltså, oh my god. Åh, oh, kolla den här! Hallå, är det där Big Bonnies hus eller är det Big Bonnies hus? Kolla kugghjulen. Jag står mitt på champet. Jag tror det. Det måste vara Big Bonnie. Ja, gud. Vi har inte kollat på det va? Nej, men nu, fortsätt här nu. Kom, nej, men kom här. Kom, kom. Alltså jag är helt till mig. Jag också. Här vill Odd bo. Nej, Odd vill bo inne i... Odd måste ha ett hörn. Jag måste bo i stan. Det är din bil i alla fall. Är det min bil? Men kolla där uppe då. Ja, men titta där uppe också. Men gud, det är där på den. Åh, titta verandan! Alltså jag väntar på den dagen vi ska få stora hundar. Ja, alltså, titta på bordet. Jag orkar inte kolla utsikten liksom. Det är några små matskålar här. Detaljerna då. Ja, vi springer vidare. Nu kör vi. Vi kan inte stanna för långt på ett ställe utan nu, let's move. Ah, men alltså det är så stort. Jag trodde stort inte det skulle vara så här stort. Nej, inte jag heller. Det är helt underbart. Här är en blomma. Systemgrejer, har de systemet? Har de hjälpt systemet? Ja, det är systemet. Åh, oh, titta jag, ruiner. Ja, det var stengrejer. Wow. Åh, oh, världens finaste utomhusmötesplats. Ja, det är typ Gotland. Och här är creepyaste. Ja, de har kvar creepy. Jag var lite... Jag trodde faktiskt att de skulle ta bort det. Det trodde jag också, men hon är viktig till the storyline, förstår du. Men hon fick ingen uppdatering. Nej, det fick hon inte. Men det förtjänar alltså, hon inte. Alltså, kolla balkongerna. Nej, men... Alltså, jag orkar inte, det är så fackert. Hallå, är det musik här inne? De måste kolla. Jag har inte så jag har inget att säga. Titta här! Tänk att ta... Alltså tänk om vi hade kunnat ha ridlägret här. Alla får välja ett eget hus, för det finns så många! Nu går vi ner här igen, vi måste... Nej, nej, hallå, Linda! Oj, Sten, Sten! Kom hit! Jag såg bara ditt namn, så jag skäller på dig. Kom nu. Här är skräddarns hus. Detta är Pippis hus. Pippis hus. Nej men kolla lilla... Kolla här! Oj! Och Faras verkstad! Ja. 2.0. Fast vad fan heter det? Då kanske det kommer nej, men det är skräddarens hus. Hallå, det är skräddaren. Ja, det är därför det ser ut så, ja. Hur många hus ska han ha? Här, Rina. Rina, här bor du. Men har jag flera hus nu? Ja, välkommen hem. Du är fastighetsskötare. Jag undrar, bagaren ser ut. Vart bor Karin då? Vem fan är Karin? Det är lika bra varje gång. Var ska vi nu då? Höger, vänster, höger, vänster! Höger, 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 fyllnad! Ja, den här vägen är ny. Den är ny. Jag undrar hur silverglade-champet blir. Nej men alltså det går så. Ja, så och så går man upp här. För här går ju champet egentligen. Mm, precis. Shit. Slottet ser så gammalt ut. Men ska vi gå rakt igenom byn då? Ja, nu kör vi. Men ska vi ta höger här nere eller rakt fram? Nej, men Bonnie. Vi måste till Bonnie. Ja, det är rakt fram. Vart Bonnan? Ja, men kolla balkongerna. Ja, massa, det är så fint. Jag gillar att det är mycket postlådor. Ja, ja det är väldigt mycket post. Åh, pant! Oj! Ja. Alltså, är det fresh? Oh. Är det postis! Mm. Postgubben. Derek. Derek. Amen. Men vad hände med ärligtavlan då? Den står här. Den står där. Den står där bak. Den han har till och med en liten skylt. Kolla. Nej, men alltså jag orkar inte. Det är så fint. Det är Felix. Galoppkäft. Det är Felix. Stiliga stilar.
Brevlådan. Vänta, är det här? Vadå? Åh, oh, nej! Wow! Nej, det är coolt. I like it. Hon, oh, hon, kolla, hon har också en verkstad. Oj. Det är hon. Helvete. Du, det var mig en... Jävlar. Det var mig en stor motorsåg, hörni. Större än mig själv. Men wow. Ja, oh, det är magiskt. Och till och med en sån här vattenpump här. Kolla, en kråkor. Kråken? Kråkor! Är det en kråka? Jag kan bo här istället, det här var lite större. Ja. Och det låter! Mm-hmm. När man står bredvid kugghjulen så hör man att de... Oh, vad mysigt. Jag har ingen ljud på så att det... Nej, det har inte jag heller, så jag får improvisera. Det är en vägg här. Hallå? Oj. Ja, men du, är det kvar från den här maskinen som... Hallå? Det är inte en vägg för mig, hallå? Oh, gud, jag sa att det var en ramp. Kolla! Åh, ja, det var. Åh, oh, pant. Ja, men här är väl den här grejen som jag gjorde huvuduppdragen, så stod det mark här. Kanske. Hur slipper vi gå för trapporna, Rina? Jo, kan vi inte snubbla? Okej, ner igen. Ska vi ta... Nu måste vi ta höger, va? Nej, vi tog rakt fram. Hallå? Hello. Eller, ja, men vi var där. Vi måste kolla här. Vi har inte kollat fontänen. Nej. Oh. Ja. Jag ska flytta in till blommorna. Det är här vi hittar mig. Åh, man kan sitta ner! Oh, men gud, vad fint. Oj, Alice, hej! Ursäkta! Excuse me! Men har vi... Vart hade vi inte varit? Vi har inte varit bakom det gröna huset där, känner jag. Nej, där har vi inte varit. Alltså, kolla blommorna. Alltså, där grönorna. Alltså, jag orkar inte vara det fint. Nej, men nu fick jag, ett mejl här som förstör allting. Titta, de har sticklingar i en vas. Nej, men vad... Oh! Men det är inte palettblad, Ida. Det är tulipaner. Du är en veterinär här nu. Va? Var är hon? Nej, det... Hallå? Va? Är inte hon gamla kärringen? Va? Åh, gud, jag trodde... Nej, det... alltså, Ava, jag trodde du inte hade några byxor på dig. Sväng vänster, jag är naken. Oj. Ja, men titta, kolla här! Solstolar! Kom, mina barn! Har ni sett här? Nej, jag vet inte vad kolla, det är. Kolla, vad fint! Var är här? Jag är här. Vänta. Här! Kom här. Är veterinär. Och de har till och med en Ikea-pall. Alltså, det är... Veterinären har ju fått en liten update här. Ja! Det är alla ser ut sådär. Ja, kolla västen. Alltså... Jag vill också ha en sån väst. Jag med. Jo. Alltså... Är det heller sånt vad jag ser? Sand, ja, det är rätt tusan. Jag står det på alltså, jag älskar det här gula med hästkraft. De här hästkraft, så jättefint. Jag älskar det lilla grästorget typ. Står inte det på lilla vinkeln här med röda? Jag försöker få till en vinkel här. Hästagäst, jag vet inte. Alltså, jag älskar det här lilla grästorget för alla grannar Isdelam. Här kan bara gå. Vad står det? Oh, man kan sola. Jag måste testa. Jag kommer antingen för nära eller från... Vad står det? Ja, jag kunde lägga på den lilla hundkorgen. Säkert. Jag gör det. Oj. Jag kommer vara helt slut efter det här. Oh. Nej, men titta! Ja. Nej, men alltså, här ska jag ligga glass. Alltså. Oj, jag ser inte mig själv. Hallå? Så, oj. Ja, Alice har... Visa inte det för min fru. Den här stackars... Ska man sitta under trädet? Alltså, mitt hjärta. Nej, men hej växterna. Alltså det här gröna huset måste jag titta på. Alltså jag älskar hagen. Alltså, ja, det är så fin. Vi måste göra tävlingen nu. Vi måste se hur det funkar. Ja, men vi måste hämta hästarna först. De är ju samlade allihopa utanför klubbhuset. De är ju inte här längre. Nej, just det. Tror ni Steve bor här? Steve bor i sin lada. Han bor sånt litet skjul. Stackan. Han har en massa potäter här. Det känns som en Steve. Hallå, hönorna har ju gardiner! Jag vet inte. Nej, men alltså, åh, jag orkar inte. Åh, min själ. Var är våra hästar? De är utanför klubbis. Ja, de är vid klubbis, ja. Vi måste springa och hämta dem. Åh. Det tar tid. Korta ben. Ja, det är så stort. Ja. Står en tomte här. Ja, just det. Jamie! Och alltså, jag är så imponerad faktiskt. Ja, jag med. Det är helt underbart vackert. Alltså. Det känns som ett helt nytt spel. Ja, verkligen. Och det känns som en by nu.
Ja. En riktig by. Jag gillar faktiskt att de tog bort muren. Ja. Alltså, jag, ohoj min Kristus. Mm. Jag är faktiskt lite jag är lite kluven om vad jag tycker faktiskt. Alltså de kunde haft en låg typ stenmur alltså. Ja, eller bara men liksom stolpar ju... för att komma in i byn. Precis. Mysigt. Jättemysigt. Åh. Här kommer jag vara alltid. Här vid blommorna. Du och Ferdinand. Om de har uppdaterat Steve här alldeles strax igen då. Ja, ska vi testa tävlingen då? Yes, kul. Vi kör. Ja. Vi kör tävlingen då. Nu kör vi. Ja, vi måste ju se hur det funkar. Och vad konstigt det känns här att de kommer det... här. Ja, det är nya träd här också. Ja. Alltså det här blir inte sant. Så blir det kaos. Ja, så blev det ju förut ett tag vet jag. Så länge det är samma. Oj, Rina kör en risk och kör lite genväg. Yeah. Jag har aldrig lyckats med den genvägen. Men jag har precis lärt mig. Tröja, så jag måste nej, men hittills så ser det ju bra ut, eller? Nej, men... Hål! Bil! Okej, so far so good, nästan. Och här är väl normalt. Baby Lord. Jag är andra här på level 5. Nej, men det ser normalt ut här i alla fall. Jag känner igen mig. Det är väl vid hagen. Det kanske är annorlunda. Jag vet inte. Ja, visst, är det här ja nu är vi på väg här. Oj, in i hagen! Oj. Förbi gröningshuset. Men alltså, det är likadant. För där är ju den där svängen, ja. Och så mysigt. Alltså, orkar. Jag kanske inte blir påkörd här. Nej. Och där hoppa in i hagen. Oj, jag höll på att missa. Oh, det går genom byn. Nej, en liten sväng om genom bilderna. Alltså det är så fint. Det är jättegulligt. Där går alla i mål, ja, medan jag fortfarande springer. Jag ser Ida i horisonten. Men alltså, oj. Det är nästan som man vill flytta hit, ja. Ja, välkomna. Ja, alla kommer flytta in här nu. Ja. Jag känner mig stolt, jag har bott hos Steves i 7 år. Ja. Jag och Steve. Nej, men jag och Steve. Nej, men jag skulle tycka att det kanske kunde behövas en liten mur bara för att avgränsa. Mm. För nu... Jag vet inte vad det värsta var. Att ni gick i mål så långt före mig eller att jag just slog mitt personliga rekord. Jag tror att det är little bit of both kanske. Men hallå, nu har vi ju skummat igenom byn i alla fall. Men jag vill titta på det Olivia tipsa dem. Ridhuset. Just vi måste åka till ridhuset. För ska det där... vi åka dit eller ska vi rida dit? Nej, vi åker. Men vi rider först. Nej, men, jo, men vi rider och kanske hittar något ännu mer nytt. Du har alldeles rätt och det gör mig arg. Nu backar alltså, vi. Nu blir jag så här, vart är ridhuset nu då? Transporten. Vi... Ja, men, måste vi tyvärr rida igenom byn. Tråkigt. Aj. Höger! Hej Jamie! Jag vet inte vilken väg ni tog nu. Och sen vänster. Ja, okay, precis. Här, och så förbi. Dina tog en liten genväg. Ja, men det är helt okej. Okay. Sen när vi har pratat... Jag tog rätt väg. Ja. Jaha, men jag kan tyvärr... Jag kan inte se dig där. Är det för att du är långsam? Kulande sommartröv. Ja, men det är helt okej. Okay. Efter att vi har tittat på ridhuset, hörrni, så måste vi tillbringa en stund till det viktigaste uppdraget. Måste hitta ett nytt hörn till mig! De har ju tagit bort mitt hörn! Alla bara, va? You're what? Ja, det måste vi göra. Jag ska ha den bästa platsen. Ja, jag måste verkligen ha the one, liksom. Mm. Det är ytterst viktigt. Ja. Jag sörjer mitt hörn. Jo. I will miss him forever. Oj, stopp. Nytt träd, det är ett nytt träd här. Hallå? Han hör inte hemma i. Oj, vad öppet det var här nu. Ja, det känns som att de kanske ska lägga till en liten bana här eller något. Och ett nytt träd, hallå? Oj, vad öppet här är. Oj, massa nya träd. Oj, har det inte varit så här många björkar? Nej. Det är rätt så mycket ogräs här liksom. Ja, det var ju bara en hörna och sen var det bara där. Kanske här det borde vara. Men du, man kan ju inte gå på taket längre. Joho. Kan man det? Det såg väldigt långt ut. Ja, men det är en ny klippa. Nej, vad?
Är det inte? Nej. Nej, åh! Åh, baby lord! Så skönt. Någon har koll. Nej, åh, nej, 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 nej. Ska du inte komma här? Något roleplays-grej. Alltså jag tänkte som Star Trek Ranch att det kanske blir något utrymme för att sadla upp sin häst typ. Eller ja, göra ordning för och rida in. Vad kul. Alltså, det är så pretty! Mm, eller ja, här uppe är det inte så pretty, men... Nej, men det är very, very fascinating. Oh my god, jag ramlade ner. Jag trodde du hittade något nytt. Jag med. Vad finns det mer här då, förutom det vi redan vet? Det här björken. Har man inte ändrat något bakom viruset då, eller? Nej, nej, ser likadant ut. Hallå, hallå, hallå! Är det där nya träd? Ja. Här, ner mot vattnet. Är det där nya träd? Eller har de alltid varit där? De har nog alltid varit där. Ja, de har alltid varit där. Ja, okay. Never mind, never mind. Nej, nej. Nej, nej, nej. Det var en sak jag var säker på. Och jag är inte här på teppan. Inte jag. Det är inte jag heller. Det är jag. Nej, jag fattar. Nad är här på teppan, of course. Ah, baby lord, baby lord, baby lord. Alice, nej. Oj, rip. Backa. Ja, det gick om jag backade upp. Ja. Fantastiskt. Åh, oh, nu kommer hon. Kommer nu. Ja, men jag kommer inte. Jag bara, nu kommer hon. Hallå, studera kartan lite, hörni. Ja. Oj, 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 oj. Man se- oj, hej då. Man ser ju att något är annorlunda i Silverlidbyn. Ja. Ser ni någonting annat? Borde vi det? Antagligen inte. Står det till och med byn Silverglade på kartan? Har du alltid gjort det? Ja, ja det gör det. Ja, ja Rina. Ja, Rina. God damn. Men jag är det du, Rina, som står där nere? Ja, men jag kom ju inte. Jag bara såg jag någon som svepte förbi. Men vi skulle de uppdatera den gården där uppe? Dus. Ja, dus. Så har du stivs? Nej! Ja, men det tror jag. Dus går där. Ska vi springa tillbaka till Steve? Nu ska vi leta... Nu måste vi leta hörn! Vad pratar du om kartan då? Ja, vad fan, du kunde bara se. Ser du någonting i annorlunda? Ja, men det var... Nej, men... det var en legit fråga, för jag gjorde inte det. Nej. Så jag undrade om ni gjorde det. Nej. Vad är det här uppe? Hallå? Jaha, det är den här byggen. Jag genar här. Jaha, okej. Okay. Wee! Det? Oh. Det kan man inte. Jo, kan jo man. Det kan man här. Mossa. Hallå. Så. Den... Oh, blomma! Om man ser klocktornet härifrån. Det tycker jag är kul att de har gjort den större. Ja, det tycker jag också. Så man verkligen ser vart man är. Alltså den här utsikten då. Ja. Oh. Jag gillar att de har till massa träd. Gud vad det var fint att stå här. Ja, alltså här var det riktigt fint faktiskt. Är det ditt nya hörn? Ja. Vad var jag åt någonstans? Björkbacken. Hallå? Hallå? Nej men hallå? T-språket igen. Ja, jag bara, jag trodde det var ni som var inne. Jag bara, ja. Är det något nytt åt det här hållet då? Eller var är ni? Nej! Jaha. Men var det nu då? Nej, men det var ditt andra Alice. För du, nu heter du Alice Nightforest 1. Ja, jag ser det. Aha. Nej. Det var jag tar... Ghost Alice. Ja, men hallå, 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 hallå. Här har du då fasen inte varit en allé innan. Vart är ni nu? Nu är jag på väg till Nilmers Högland. Va? Ja, för från Nilmers Högland. Sen inte varit en allé. Kom... Nu är vi på andra hållet. Ja, men kom här till Nilmers Högland så ser ni. Okay. Kolla allén. Vänta lite du. Ja, vi... vänta, det där är Nilmers. Vi biter från. Vi är allé, på väg. Ja, det är du säger det. Allé, allé, allé. Alltså, är ni vid cirkusen eller vart? Nej. Mot Nilmers. Men alltså rid till Nilmers. Och sen så vägen som går mellan bergen mot slottet. Jaha. Där, sväng höger, höger, höger. Här är vi. Hallå. Nu kommer en flock här. Och hälften var inte ens ni. Så. En förvirrad skara. En förvirrad liten skara. Linda, trash. Ja. Trash, är du här? Där kommer trash. Ja, men här. Hej, trash.
Var det Trash? Hej Trash! Så, här. Ja. Ale, ale, ale. Det var många vi var. Hallå, vilken fin rad. Ja. Vänta, här måste jag ta en bild. Halt för... Nej! Ida! Det är ju halt. Ida smyger härifrån. Det var jag som kom och trängde min intro, som fick inte plats. Oj, oj, oj. Nej, men hörru du. Oj, oj, oj. Det här, åh. Oh. Alltså, jag är så upphetsad. Jag hade, åh. Oh. Kristus Amalia. Det är det vackraste jag sett i hela mitt liv. Då vet vi hur åt låten när hon är upphetsad. Ja, så... Men nu, nej, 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 nej. Nu höll jag på att hoppa på det där skämtet. Det passar sig inte. Nej, ni får inte... Lura inte in mig sådär. Du får inte lirka in mig i era snuskfällor. Det går inte. Jag hoppar på alldeles för lätt. Okej, ska vi rida på allé, allé, allé? Ja. Allé, allé, allé. När tror ni att de kommer göra om slottet då? Jaha, ska ni... Men det är ju typ nytt. Uppe. Vilket tempo kör vi här? Nej, det är ju slottet frivilligt. Något år sedan, va? Ja, det var kanske inte så länge sedan. Mm, men det är ju så att det ser ju gammalt ut. Ja, typ. Man jämför med bin nu, så. Jag satt och funderade på det där. Jag bara, varför uppdaterar de inte slottet? Sen kom jag på att just det, de gjorde ju det för ett tag sedan. Ja, det var, ja, det var nog inte länge sedan. Stevie då. Hade ju också behövt uppdatering på det. Ja, men de uppdaterade Steve-stall. Ja, de skulle in. Och vad är det där uppe? En oj, en blomma. Nej men, men vad är det där uppe? Det är en klädställning. Ja, det är en klädställning. Åh, en klädställning. Åh, men Odd, ska du inte ha din Odd hörna vid ruinerna här? Nej, det känns ensamt. Vi ska måste hitta liksom... ett lämpligt ställe till dig. Ja, det måste liksom falla sig lite naturligt. Mm. Du måste ju ha en glass, ett glassarställe liksom. Ja, men det måste ju vara här på torget någonstans. Oh. Jag måste hitta, jag måste få du en måste feeling. Du måste ju vara i centrum. Ja, jag måste få en feeling. Jag brukar ju rida in härifrån, va? Jag ringer hem. Mm. Och så kommer jag härifrån. Och vanligtvis så är det ju ett stängsel här. Ja. Men nu är det ju inte det, så du får anpassa mig. Och så rider men du, jag in i byn. Typ här när Elsa står då? Alldeles vid klubbhuset? Eller blir det så liksom offentligt, tänkte säga. Men här då, vid Mia. Där är som en inåt båge bland blommorna liksom. Nej, det är mitt. Här såg jag, här såg det lite. Det är mitt. Det är mitt. Det är, förlåt. Ska inte lägga mig. Här är en liten kant. En utmärkt hörna. Men jag det typ också, där det kanske var lite bra. Och så har du blommor och fint. Ja. Och så har du en du under ett träd. Här kan man ta massa fina bilder. Ja. Jo, men det har ni rätt i. Ni bara hittar det på en gång. Antingen då, där. Var det bra utsikt? Ja, det var ett naturligt. Det här taket också. Pant. Trash. Oj, där tog det stutt. Det tog stutt? Antingen där eller här vid... Eller här. Här typ. Vart är du nu? Fast nu har du öppet bakifrån. Ja, men det är, folk vill ju smyga sig på mig, så det kanske är bra. Hon vaktar gården. Ja. Men jag vet inte, det känns lite som att den på torget är lite för på torget. Ja. Förstår ni? Mm. Det var så gulligt här mellan dessa två husen. Det kändes naturligt. Ja, och det är fint, dessa husen. Men de är jättedulliga. För det är liksom, ja, men det är rätt att det hade varit trevligare om det var stängt här. Mm. Eller vid det gula huset, men det är kanske inte, det är ju kaffe, ja, nej. Jag undrar om Mrs. Sands kommer gå och sätta sig i utdraget. Ja, det skulle vara intressant. Spela om spelet och se vad som händer. Ja, det måste man göra för att se hur det funkar. Eller hur ser det ut här uppe då? Det här är ju han. Det är nog notarien. Nej, jag står fast i min lilla blomhörna. Ja. Hur gör det? Jag tyckte det här var bra. Jag tyckte faktiskt också att den här lilla hörnan, den kändes som en naturlig hörna. Ja. Ja. Du kan alla stå här framför. Bara, hej Odd. En cirkel. Ja. Hej Odd, får jag vara med i din video? Ja. Nej! Hon är tveksam. Mm. Det är inget hörn. Alltså det tar ju inte stopp bakom liksom. Nej. Om du backar tillräckligt långt bak. Kan ju inte stå i rabatten. Nej, men det var en sån där... Det här var en rolig detalj, tyckte jag. Ja, en liten ramp. Här har du en lille... Ja, där! Tack, Ida. In the rabatt. Perfekt.
Nej, men jag är kluven alltså. Men hos Felix då? Fast nej, då har jag bara rätt öppet bak. Ja. Eller så står du vid trappen där vid huset här. Eller så står du på postmannen när det bara... Ja. Här är klockan. Nej, när man står... Oh my god! Klockan är ju dock väldigt fel. Ja, jag följer inte längre. Varför gör du inte det? Där får du fråga dem. Måste du nu göra? Kan du stå i rabatten? Ja, alltså det här var svårare än jag trodde. Alltså jag tycker här. Vart är du? Ändå. Här, bakom dig. Eller var tog du vägen? Vänd! Vänd! Här. Men, eller där Rina står typ. Vid något hus. Det här blåa ja, det känns ju lite tryggare liksom. Ja. Du vaktar Harald där. Harald, min mamän. Alltså jag dras ju mot min ja, men jag dras ju mot potäterna här. Gör du det? Ja, jag dras mot potäterna. Jag vet inte varför. Ja, det är inte hälsosamt. Fint bredvid blommorna ju. Eller på denna sidan. Då har du en här. Som står och sneglar på arslet hela tiden. Ja. Och tar igen här med sina stora glasögon. Ja, för det är inte heller någon hörn. Alltså jag blir så ledsen. Var är mitt hörn? Det finns inga hörn i den här byn. Det är bara hål i alla hörn. Det var värdelöst. Hål i det här var också fint dock. Vart är du nu? Ja, vad står här? Gröna, fast det är en massa träd i mitt... Nej, det var träd i synfältet. Träd. Eller här. Det är inget hörn. Eller det gula huset här. Men det är också fint. Det. Utlyst en tävling på Instagram. Den som hittar det bästa hörnet. Ja, verkligen. Det här är lite för skymundan. Men du vill inte stå i centrum och nu vill du inte ha den platsen. Och du... Nej, det ska vara precis lagom. Lagom, typ svenskt. Ja, verkligen. Ja, men det tycker jag är fint. Är inte det här mellan blomman och lyktis här? Jo. Det var ju det vi sa. Nej, men det var det i mitten vi sa. Och det tyckte jag inte om. Då är min stjärt inte skyddad. Ja, men sen ställde sig Rina där och då tyckte vi det var bra. För jag vill inte att liksom, eller vill och vill. Alltså jag tycker att det är kul när folk vill komma fram och fota och sådär. Mm. Men det är lite jobbigt när det är typ sex pers på varje sida. För det var det som var bra med det förra hörnet. Det fick bara plats typ såhär 2-3 stycken. Mm. Och här får du plats typ 1-2 stycken. Ja, och så är det fin bakgrund. Influencerproblemen. Ja. Men... Wow, I sound like such a douchebag. Så alla vill ta bild med mig, så det måste vara fint. Oh my god. Det måste vara fint i bakgrunden. Det måste vara fint i bakgrunden. Jag ska testa att komma härifrån. Ja. Så ska jag se. Vi måste testa. Kom från alla vinklar. Mm. Jag kommer härifrån då. Jag kommer bakifrån. Självklart. Of course. Var är Odd? Du hade någon sett Odd? Var är hon? Hon är så liten och syns inte. Där är hon! Oj, jag hittade inte henne. Oj. Du hälsar i rainstorm. Är Janne inne? Känner du Sture? Hur länge har du varit med dig, Stickerdragen? Kan du bjuda in mig? Vart du går? Oj, oj, oj. Jag har precis korv. Tycker du också om korv? Det gör Ida också. Oj, gud. Vad säger ni? Men jag gillar det. På vilken nivå steker du din korv? Det beror på om jag är stressad eller inte. Ja, I like jag it. Gillar det. Ja, I like it. Det här kändes lite som Odd faktiskt. Mm. Ja. Måste ha det huset. Ja, men spanarhörn, för då ser jag faktiskt alla vinklar också. Och så kan folk sätta sig här och ta en liten fika. Och sätter de sig här i fontänen och creepar på dig. Eller så smyger de upp bakom här. Jag kan se alla TikToks här när folk kommer smygande, hyckandes bakom hörnet här. Du kan sitta här i fontänen och titta på dig. Ska du göra det? Inte jag fastnat. Ida, ditt creep. Och nej, nu kommer de. Kommer från här. Jag ska smyga fram ur rabatten här.
fisk. Ja. Och så kommer Ida ur vatten. Åh, gud. Underbart. Som vill ha Odd gärna spray. Odd vill ha spray? Nej, folk som vill ha Odd gärna spray. Ja! Du sa, de som vill ha Odd spray. Ursäkta. Jag tyckte du sa Odd spray. Jag doftar som Odd. Alltså. Ja, jag dör. Men det känns väl bra. Hur kommer man upp på fontänen? Det är en jättebra fråga. Jag tror de hoppar sådär på bänken och så konstigt. Säkert. Men hur ser det ut om man kommer upp på alla tak också? Ja, de är inne i shoppen. Var inte du Rina som skulle ställa Nad! Och sen... Ja, jag vet, jag oj. Du bara kom från ingenstans. Eller var det viktigt? Men oj. Rina. Oj. Nad, vad händer? Nej, men, jag vet hallå. Inte. Nad bara bleknar. Ja, hur kom du upp, Rina? Jag typ travade och så bara bok. Oj. Va? Någon är på taket på det gröna huset. Va? Vilket tak? Ja, det där gröna huset. Men vaff. Ja, det. Oh. Ja, men det tar ju bara stutt. Stutt? Ni blir bäst att hoppa upp hit. Ni blir bara att hoppa upp. Jag har inga skills. Bara stutt. Okej, okay, det var inte så svårt. Jag behöver faktiskt inga skills för att spela Star Stable. Det var man får bara från baksidan där, Nad. Ja, det var lätt. Jag heter Majsans spionbarn. Jo. Jag har min första kund i hörnet! Vilma Tulipper säger hej. Hej, får jag ta en bild med dig? Jag säger hej tillbaka. Spelar du in? Åh, det gör jag ju faktiskt. Ska jag svara ja? First time ever. Nej, jag sög på det här. Jag också. Så jag kan jag stå här i mitt hörn och skratta åt er. Oh, nej men jag åker ju ner. Hur gjorde Rina? Men så alltså, jag vet inte, jag fick en stor. Rina klarade det på första försöket. Men Rina skulle ju bara säga bara ja, nej men det är hemligt. Det är mycket bara på. Och jävlar vad du flög. Oj. Oh. Ouch! Oh. Oj, där kom. Här kom jag. Där kom du. Vad fan? Du får nog kalla Vick. Holly nummer två. Holly Dovetree är kund nummer två till hörnet. Holly nummer två. Nej, no, Holly var inte nummer två. Hon sprang iväg. Hon bara, usch nej. Här vill usch nej, this is bad. No shit! Oh! Oj, oj, fart över hela taket. Kajsa Dogbear kom upp. Hundbjörnen lyckades ta sig upp. Hur fan? Oh, Rina står i luften. Oj. Oj. Hon åkte ner. Jag hamnade i rabatten. Åh! Ja! Men hur? Men alltså... När jag hoppar så går jag in i globala shoppen. Jag gick bara in i fotomod, det funkar det. Ja, så kan man ju också göra. Så kan man ju göra. Tycker ni ska komma och hälsa på mig uppe på det gröna taket? Är du där och härjar nu? Yeah. Men hur kommer man till det gröna taket då? Man hoppar upp på baksidan. Mm. Herregud vad ni håller på. Hörrni, tack för att ni var med. Tack för att vi var med. Ja, men det är klart, vi har hållit ut hela dagen. My god. När jag spelade in det, vi började spela in när var det 18:40 typ. Oj, ja, det går jävla vad kort. Fort, ja. Ja, men alltså, vi har hållit ut hela dagen på det här. Tack så jättemycket för att ni var med. Det var väldigt, väldigt roligt att utforska med er. Om du som tittar har en åsikt på mitt hörn. Okej. Köttfart, nej. Nej, men om... Ja, nej, men om Om du har en åsikt om mitt hörn här, så lämna gärna en liten kommentar här så ska vi se om... alltså jag tror att det här är rätt. Det känns rätt. Och ni tyckte också att det kändes rätt. Yes. Ja, så att jag tror nog att det här... preliminärt, jag måste känna in det lite. Känna vattnet. Lukta på blommorna. Sniffa lite. Och sen så får vi se. Alltså, eller så här. Ju mer tid jag tillbringar här, desto mer kommer jag ju hitta liksom min
naturliga, mitt flow när jag kommer in här liksom. Så att vi får väl se vart det slutar. Elin Weissbuck är kund nummer 2. Måste säga hej till henne. Men anywho, vi ska väl fortsätta klättra på tak och hålla på. Men inspelningen rullar förbi 50 minuter här nu. Kolla frågan åt. Ja! Oh, ja! Jag blev alldeles för lycklig. Ja. Elin har koll. Elin har koll på läget. Ja, du är också lycklig! Yeah! Vi ses och vi hörs en annan gång, ni som tittar. Och vi drakarna, vi leker vidare. Ja. Ja, men hej då på er så länge, så ses vi i nästa video. Puss och kram! Hej då!